Vaknar till strax efter sex och det är dags att ta sig upp. Ännu en skön familjedag med stora och små i grupp. Men när ingen tittar på kan vi släppa alla krav. En blick från dig och att ordna sig, vi tar ett steg för steg. Så länge vi försöker tillsammans klarar vi det med besked. Ett liv ihop består av band av skratt men också gråt. Ett liv ihop är knappast perfekt, det krävs en del förlåt. Vår sol den har vi släckat men mer men skiner. Det tidiga åren. Pip. Strömavbrott. Det svåra snöovädret gör det farligt för biltrafiken. Undvik vägarna om ni kan. Undvika? Jag har svårt att hitta vägarna. Skolorna släpper inte iväg sina elever eftersom det har inträffat ett flertal olyckor där skolbussar varit inblandade. Åh nej! Farley? Farley, nej! Borde inte du ha med dig konjak eller något sånt? Hallå? Ja, det är för Patterson. Nej, de är inte hemma. Jag trodde ni höll dem kvar i skolan. För en timme sen. Men var är de? Okej. Hej då. Ja, jag är säker. Dr. Patters. Åh, hej El. Jag tänkte just ringa dig. Jag kommer nog till hem förrän stormen har lagt sig. Jag tror inte min bil fixar det. Inte min heller. Jag körde fast vid stora vägen. Nej, jag mår bra. Men skolan ringde just och sa att de har skickat hem ungarna för en timme. Hallå? Hallå? Ellie, hallå. Samtalet bröt. Jag pratade med min fru och linjen bara dog. Hur mår hon, John? Bilen åkte i diket, ungarna saknas, telefonen funkar inte. Nej, jag måste hem. Visst, men ditt utställningsföremål fixar inte det. Vet du, jag måste ändå förbi brandstationen. Du får åka med mig. Äntligen. Men mamma, snälla, lugna ner dig. Bussen körde fast precis utanför konditoriet, så vi var där en stund. Vi sjöng sånger och de bjöd på varm choklad. Och sen kom pluggbilen. Åh, vilken tur. Jag ska ringa till pappa. Nej, telefonen är död. Okej, kusten är klar. Det funkar inte! Okej, jag puttar på! Snart är ovädret över. Om några timmar har stormen dragit förbi. Skolorna förblir dock antagligen stängda imorgon. Ingen skola imorgon. Får vi stanna upp och se på film? Ja, kolla film! Vill ni inte hellre spela ormar och stegar? Nej! Okej, film då. Men ingen skräckfilm. Jag fixar popcorn. Jag väljer film. Du får ju alltid välja film! Klarar du dig nu, tror du? Ja, tack snälla. Ingen orsak. Lycka till. Snyggt jobbat, doktorn. Det där kallar jag samarbete. Tror jag håller mig till tänder! Michael, stäng av det där genast! Inga skräckfilmer, sa jag. Åh, mamma.
Jag är inte rädd, mamma. Okej, jag kanske är lite rädd. Nu blev det strömavbrott också. Coolt. Michael, kan du gå upp och hämta ficklampan i garderoben? Förlåt, Farley. Det är mörkt överallt, mamma. Jag önskar att pappa var hemma. Har du fått ont i halsen, doktorn? Jag har inte ont i halsen. Jag har bara skrikit för mycket. Du låter som den där killen i Gudfadern. Brando! Marlon Brando! Har inte sett den. Du stinködla, du stinködla. Fick dig! Tusan, en orm till. Min tur, min tur. Va? Mamma, det var någon som kom in. Vem är det? Det är jag! Vad gör vi nu? Stanna här. Mamma. Försvinn från vårt hus. Attack, Farley. Hej allihopa. Pappa! Ja, ja! John, vad gör du här? Jag bor här, inte sant? Långsamt, stadigt kom de tunga fotstegen närmare och närmare tills de stannade utanför dörren. Handtaget trycktes ner långsamt. Det som fanns där utanför ville komma in. Strömmen kom tillbaka. Vad gör vi nu då? Handtaget trycktes ner långsamt. Det som fanns där utanför ville komma in. Dörren öppnades med ett skräckenjagande. Uppväxtåren. Snögubben. Körkortsprovet. Michael, du måste plugga inför körkortsprovet. Va? Just det, visst. Martha kanske tar tillbaka dig. Skulle inte tro det. Det är slut, hon har dumpat mig för gott. Trist. Men du måste koncentrera dig på provet. Jag kan inte sluta tänka på henne. Men det måste du. Det är bara 5 timmar kvar tills provet. Bara 3 timmar kvar. Han måste ju ta sitt körkort någon gång, älskling. Ja, men varför nu? Varför inte när han är 30? När han bor i ett annat land och kör någon annans bil. Kom igen, Liz. Innan alla jordgubbar är plockade. April har ju jordgubbar. Jag är färdig. Vi är tillbaka vid 6. Ge Michael en spark från mig. 1 timme kvar. Det blir skönt när han har fått sitt körkort. Jaså, det var snällt sagt av dig, Liz. Ja, för då kan han flytta. Det var inte lika snällt. Men han säger jämt att han aldrig ska skjutsa mig. Såklart han kommer att göra. Han kommer nog bli en ansvarsfull förare som... Slut på bensin. Åh, nej. Det är dags, min son. Vi ses hemma senare. Lycka till. Hejsan, jag heter Michael Patterson.
Patterson. Här i tid. Så här långt är det bra. Tack. Så säg mig, Patterson. Vad är det första en ansvarsfull förare gör? Hoppa in i bilen. Anmäler sig. Jag trodde fågelskräm skulle skrämma fåglarna. Och jag önskar att vi var fåglar. Då kunde vi flyga till bensinstationen. Vi låtsas att du är på en skön promenad. Du får dessutom bra kondition. Åh, nu regnar det också. Kom, Liz. Vi tar skydd i laggården. Då var man igång. Vad börjar man med? Starta bilen. Bra. Men inte lika bra svar som sätter på säkerhetsbältet. Visst, ja. Glömde. Jag trampar på gasen, men bilen åker inte. Jag vet. Jag trycker ner lärarbromsen. Du såg inte vägskylten. Inga vänstersvängar mellan 9 och 3. Åh, menar de på dagen eller natten? Hör du, barnrumpa! Lär dig hur man kör i trafiken! Det är ju precis just det jag gör. Nu lugnar vi ner oss, okej? Okay? Jag är lugn. Är det någon speciell nyans av grönt vi väntar på? Du måste ligga en bondgård i närheten. När stormen har lagt sig så ber vi bara få låna telefonen. Vet du, det här ser ut som den där laggården i filmen. Skräckens laggård. Den handlar om muterade kolhuvuden som käkar upp alla som kommer deras väg. Låter ju spännande. Är det någon här? Det här är faktiskt privat egendom. Förlåt. Vi har fått bensinstopp och vi behöver hjälp. Är du snäll och koppla din hund? Hon heter Cindy. Sitt dumma byracka. Hon kan inte ens hålla borta kaninerna från kolhuvudena. Kolhuvudena? Vi kom aldrig fram. Mamma fick bensinstopp och vi mötte en läskig tant som faktiskt var snäll. Och nu är vi lyckliga ägare till ett av Ontarios finaste kolhuvuden. Hur gick det för Michael? Vem vet? Han är inte hemma än. Han kanske är ute och firar med killarna. Åh, nu ska det bli skönt att vila lite. Jag lägger dem här i garaget. Åh. Det gick inte så bra på uppkörningen, va? Jag kuggade. Sånt händer. Du var okoncentrerad. Du fixar det nästa gång. Inga ursäkter, jag kuggade. Jag tänker aldrig köra upp igen. Så sa jag också första gången. Kuggade du också? Jag backade ut och krockade med bilskollärarens bil. Oj, så illa gick det inte för mig. Nu åker vi. På en liten tur. Ska jag få köra din bil? Din bil? Men är snäll och inte krocka vår andra bil, va? Vänta. Jag klarar det här, säkert. Ja, självklart. På senare år. Julbelysning. Spökar. Hej då, mamma. Hej då, älskling. Kom inte hem för sent. Jag lovar. Och hälsa till Anthony. Jag ska inte träffa Anthony. Jag ska ut med Torch. Torch? Torch. Åh,
nej! Sa den lilla gumman. Boom, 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 sa saken. Vem är du? Sa den lilla gumman. Kom och ta mig, sa saken. Så långsamt, väldigt långsamt, öppnade gumman dörren. Och där utanför stod... ett stort läskigt spöke med gigantiskt huvud och skräckinjagande hår. Pappa, så där är inte sagan. Jag tror att det räcker med skräck för ikväll. Åh, mamma. Godnatt, älskling. Godnatt, mamma. Godnatt, pappa. Godnatt, grinet. Vi ses imorgon. Om vi överlever. Mamma, kan dörren vara öppen? Snälla, kan du inte sluta med det där? Vadå? Skrämma April sådär. Hon gillar ju det. När lampan är tänd, ja. Men så fort vi släcker den så... Åh, det är ganska oroligt. Kanske. Om bara Liz kunde komma hem. Men du, Ellie, kom igen. Klockan är inte ens 11. Hon får ut det till 12. Jag vet, du har rätt. Dessutom, du kan inte hitta en bättre kille än Anthony. Men hon är inte ute med Anthony. Vem är hon med då? Torch. Du vet, han med motorcykeln. Motorcykel? Bara jag. Det är pappa. Pappa, pappa! Det ligger ett spöke där! Det är inget spöke, April. Det är bara Edgar. Nej, det är ett riktigt spöke. Jag lovar, han är i mitt rum. Ja, så det är han. Tja, då får vi ta och gå och leta upp honom då, va? Nej! Nej, oroa dig inte, älskling. Det går bra. Och vi har ju Edgar som vaktar oss. Jag såg honom, pappa. I min garderob. Hur såg han ut då? Han hade ett gigantiskt huvud och skräckinjagande hår och han hade jättelånga armar. Det låter läskigt. Jätteläskigt. Och sen när jag tittade på honom så rörde han på sig. Gjorde han? Ja, så jag sprang. Bra tänkt. Jag skulle gjort likadant. Vänta, pappa. Du glömde vår beskyddare. Visst. Okej, nu ska vi kolla igenom din garderob ordentligt. Nej, pappa. Snälla. April, det finns inga spöken. Alltihop är bara påhittade sagor. Du vaknade nog upp och såg några läskiga skuggor bara. Det rörde sig. Nej, älskling. Det var bara fantasier. Nå, nu ska jag visa dig hur... Herr B? Nej, men min gamla morgonrock. Vad gör den här? Jag måste ha fastnat på dörren. Det ser du, April. Det finns inga spöken. Det var bara en basketboll och min gamla morgonrock. Och mammas clownperuk. Ja, och mammas gamla clownperuk. Och Herr B. Och Herr B. Och inget spöke. Och inget spöke. Pappa, vad var det? Det måste finnas en logisk förklaring.
sig in. Vänta här, April. Pappa! Liz! Elizabeth! April! Torch! Pappa trodde att du var ett spöke. Det är han. Trevligt att träffas. Snygg frilla!